Tjena. Tja. Är det kul? Där låg Emil, ja. Jajamän. Bra, Emil. Du fick ju träff på bollen. Är det kul, Emil? Ja. Är det där? Vad sa du? Jag håller inte på sättet att flytta klubban. Vadå? Ska jag köra utan klubban? Ja, kör utan. Hej då! Laddar i duktiga tag. Han bara kör. Hur fort kan du köra, Isak, då? Vad sa du? Vad sa du? Aha, är det? Ja. Får se hur fort du kan köra då. Ladda med fötterna. Jag drog Isak iväg. Filmar du? Ja, jag filmar lite grann. Jag filmar när du drog iväg. Hej då! Hej då!